La necesidad de poner el cuerpo. Om vikten av att positionera sig kroppsligen. El cuerpo de las mujeres desde las mujeres. Kvinnors kroppar av och från kvinnor. Mente, alma, idea, pulsión, espíritu, entrañas, llanto, grito. Sinne, själ, idé, puls, ande, innervor, skrik, gråt. Poner el cuerpo, decimos en las marchas, cuando ponemos nuestros rostros y nuestra integridad física como barrera de defensa contra un sistema que nos minimiza. Positionera sig kroppsligen, säger vi när vi går ut på gatan för att manifestera och ställa våra ansikten och vår kroppsliga integritet som en barrikad mot ett system som förminskar oss. Poner el cuerpo cuando parimos, cuando criamos, cuando el trabajo que realizamos dentro y fuera del hogar es ignorado o abiertamente escondido. Positionera sig kroppsligen när vi föder, när vi uppfostrar, när arbetet som vi utför i och utanför hemmet ignoreras eller helt öppet göms i den professionella, akademiska, patriarkala sfären. En el mundo del profesionalismo y academicismo patriarcal. El cuerpo y sus experiencias de cansancio, de poder, de fuerza descomunal, de complejas emociones. Kroppen och dess erfarenheter av trötthet, av makt, av överjordisk kraft, av komplexa sinnesstämningar. De contradicciones, como llamarían aquellos que no saben entender complejidades y necesitan encajonar y tabular. Av motsägelser, som de som inte förstår komplexitet och måste rama in och kategorisera, skulle kalla det. Nuestro conocimiento complejo. Vår komplexa kunskap. Nuestra cuerpa, sujeto que actúa social e históricamente. Vår kropp, subjekt som agerar socialt och historiskt. Histéricamente. Hysteriskt. Histérica, loca, emocional, llorona, quejona, bruja, frígida, maldita. Hysterisk, vansinnig, emotionell, gråtmild, gnällig, häxa, frigid, djävulsk. En el mundo de monumentos, de edificios altos, de tanques, de AKMs, de bazucas. El cuerpo de las mujeres irrumpe e interrumpe. Kvinnors kroppar stör och förstör i en värld av monument, höga byggnader, stridsvagnar, AK-44 och bazucas. Nuestros cuerpos tienen la capacidad de transmutar el mundo. Våra kroppar är kapabla att transmutera världen. Muchas mujeres artistas no quieren la palabra mujer después o antes del artista. Många kvinnliga konstnärer vill inte ha ordet kvinnlig för konstnär. La Abramovich y muchos colegas en todo rincón de la cultura han sostenido que Abramovich y många kollegor i alla kulturella hörn har vidhållit att konst inte har ett kön. El arte no tiene género. El arte es bueno o no es bueno y punto. Konst är bra eller inte bra, punkt. Entonces, el déficit de mujeres en la historia del arte, en los puestos con poder de decisión, en las colecciones, ¿se debe a que de 10 solo 3 han sido realmente buenas? Beror då underskottet på kvinnor i konsthistorien, i maktposition, i konstsamlingarna, på att bara 3 av 10 verkligen har varit bra? ¿Quién, cómo y por qué se nos ha sesgado un conjunto de sensibilidades? Av vem, hur och varför har den uppsättning sensibiliteter klippts bort från oss? ¿Es acaso imposible de clasificar dentro del arte bueno? Är de möjligen omöjliga att klassificera inom ramen för god konst? ¿Serán estas sensibilidades, estas experiencias, las mismas que son invisibles cuando se generan políticas públicas? Är dessa sensibiliteter, dessa erfarenheter, de samma som är osynliga när socialpolitiken utformas? Políticas públicas para el bienestar humano. Socialpolitik för en human välfärd. Políticas reproductivas, imposibilidad de abortar y ausencia absoluta de soporte estatal para la crianza, no guarderías, educación pública colapsada. Reproduktiva rättigheter,
Omöjlighet att göra abort och en absolut frånvaro av statligt stöd för barnuppfostran, inga förskolor, ett kollapsat skolsystem. Desde allá hasta acá hablamos de equidad. Därifrån och hit pratar vi om jämställdhet. ¿Cuánto se puede hablar de la desigualdad cuando la ley dice que somos iguales, que tú y tu esposo son iguales, que la crianza es equitativa? Hur mycket kan vi prata om ojämlikhet när lagen säger att vi är jämlika, att du och din man är jämlika, att barn och fostran delas lika? Y tu cuerpo cansado, y tu mente desgastada, y tus ganas de explotar. Och din trötta kropp, ditt slitna sinne och din lust att explodera. No, somos mujeres profesionales del primer mundo. La ley dice que somos iguales. Debemos callar. Nej, vi är yrkeskvinnor från första världen. Lagen säger att vi är lika. Vi borde hålla käften. La ley está escrita con un pene. Aquí, allá y en el más allá. Lagen är skriven med en kuk. Här och där och bortom. Poner el cuerpo en el arte, entonces, es un acto subversivo. Att positionera sig kroppsligen i konsten är alltså en motståndshandling. Nuestras cuerpos invitan y promueven el desacato. Våra kroppar inbjuder och uppmuntrar till lagbrott. Un acto instantáneo e irrepetible en este mundo de enlatados vendibles. En omedelbar och oupprepbar handling i den här världen av säljbara konserver. Una microrelación con un otro. En mikrorelation med den andre. El impacto directo. En omedelbar påverkan. La acción, no la actuación. Aktion, inte föreställning. La experiencia del cuerpo como entidad plástica. Upplevelsen av kroppen som konstnärsmaterial. Como objeto y sujeto. Som objekt och subjekt. Romperemos las fronteras. Ska vi krossa gränser? Romperemos el sistema. Ska vi krossa systemet? Histéricas e históricas. Hysteriska och historiska. Thank you.